ringa för att kanske innan han hade fått en stäng på väggarna. Nej, nej. Går att spola av, jag var noga med att titta in. Pannan. Ryggen. You're attacking me wrong. Så. Vi bara gör så här. timmar, då blir jag matisk. Och man kan ju inte börja slåss. Jo. Har du tid klar med? Så vadå, vi är inte 12. Så då gick jag och köpte en korv. Men tyvärr hade jag inte hunnit äta upp den innan jag kom in på restaurangen. Men då kanske fattade hinten. Ja, han blev skitförbannad. Jag skrämmer ju på ramen i handen. Jag hade inte tanke på det här helt.
fort jag hörde att, när jag vaknade hörde att klockan ringde. Jag såg ju till förra gången, så jag fattade att det inte hände. Låt det bara hända.